Programmet presenteras av Work System. Nu börjar närma sig första tävlingsmatchen. Hur känns läget inför Svenska Cupen? Ja, men det var jättebra. Vi har fått samlat ihop hela truppen egentligen och fått alla grabbar i träning nu ordentligt också. Så att vi är redo för att gå in i matcher som verkligen gäller någonting. Känns det viktigt att ha de tre tävlingsmatcherna som kommer nu på 3 veckor i rad? Ja, det är jättebra. För då det sätter ju lite... Man känner själv vilken nivå vi ligger på. 3 tuffa motståndare i rad helt enkelt. Vilket toppas kanske med Djurgården i sista matchen då. Så att... men vi ska göra det bra ifrån oss. Vad är det främst som du vill få ut av? Vi summerar de här 3 matcherna sen. Vad är det du vill ha sett innan premiären? Ja, men det vi vill ju, ja, man vill ju se att killarna jobbar stenhårt tillsammans och vi verkligen hjälper varandra ute på planen och att man får till en offensiv också som gör att vi skapar chanser även om det är bra motståndare i alla matcherna så ska vi ändå skapa mycket lägen och sen såklart så vill man ha friska spelare när vi lämnar planen här i februari för vi fortsätter framme, är det bara februari så att vi har lång tid kvar till framme i första april. Säger vi lycka till mot Frej. Tack så mycket.